Jag heter Carl Gustafsson och jag är vd och produktutvecklare för Soundwoofer. Jag heter Marcus Hermansson och jag är marknadschef och affärsutvecklare på Soundwoofer. Vad vi har gjort här ute på Rocksta Sound Ranch är att vi har bjudit ut gitarrister och bassister för att få spela in sin utrustning. Vi har ställt in allting efter deras smak och sen har vi mickat upp deras rigg så att säga. Sedan har vi gjort en impulsrespons igenom deras högtalarlåda. Och där har vi då låtit dem spela igenom impulsresponserna och berätta för oss vad de tycker om hela Soundwoofers koncept. Impulsrespons, man har ju självklart hört talas om det. Jag jobbar i musikaffär så man är ju bekant med begreppet. Sen kan jag inte påstå att jag har varit fullständigt införstått med hur det fungerar. Så det är väl ganska hyfsat nytt för mig så. När vi jämförde impulsrespons med så att säga, min mickade förstärkare rakt upp och ner så det var väldigt lika. Det var min förstärkare jag hörde. Det var inte något fake. Det var ingen. Det lät inte billigt digitalt, utan det var min mesa som stod där och koka. Ja, jag känner till vad impulsrespons är, men kanske inte mer än att jag just känner till dem. Det är väl lite outforskat för mig. När vi lyssnade nu på efter vi hade kört igenom impulsen och att den var väldigt lik fortfarande, att det var fortfarande min stärkare, något jag inte riktigt hade tänkt mig. Jag kör också genom mycket pedaler och jag spelar ju väldigt atmosfäriskt, i alla fall när jag spelar själv liksom, och jag tyckte att det funkade väldigt bra och det var väldigt kul också att kunna leka runt med det där. Jag har pillat lite med impulsresponser förut. Det är väl, för mig har det varit min huvudrigg, om man säger så. Så jag har lite hum om hur det funkar och sådär. Testa lite olika. När jag testade olika ljuden så från impuls och riktig förstärkare liksom, då jag tyckte det lät väldigt likt. Jag som själv gillar impulsresponsen från början, tycker jag om det soundet liksom. Så för mig tyckte jag att det lät bättre med impulsresponsen. Det låter lite cheesy kanske, men så var det faktiskt. Jag kände inte till impulsrespons tidigare, utan det här var faktiskt någonting som bara dök upp från tomma intet, och det de gör verkar vara extremt intressant. Thank you.
ska göra det. Jag kunde inte höra någon större skillnad när man jämförde det ljudet man hade när man sitter i rummet och spelar och även hört tillbaka från studiouttalarna mot pulsresponsen sen. Det var slående lika. Jag är väldigt imponerad av liksom att det går att göra så överhuvudtaget. Pulsrespons, alltså jag har inte hört någonting om det tidigare förrän nu egentligen. Maxad volym, fast det inte är maxad volym. Alltså, min erfarenhet hittills efter idag är att du får ju liknande ljud liksom, så att det är skitsmidigt att använda. Så ja, jag kommer nog använda mig utav Soundwoofer när jag spelar in.